Detta är P1, klockan är 19.30. Tid för Riksradions mediemagasin Vår grundade mening, som idag tar upp fallet med reporten på lokalradion i Uddevalla som inte längre får göra program inom sitt specialområde. Reporten har fått partiellt yttrandeförbud av lokalradions ledning. Är lokalradion inte längre intresserad av att sända program som väcker debatt och provocerar? Frågar redaktören för dagens upplaga av Vår grundade mening, Ulf Kristoffersson. Är du kär i ännu Claes Göran, tycker man ska spela. Det är hennes make det. Men jag tycker faktiskt att hon ska prata direkt med Claes Göran om den saken. Och inte gå så här omvägar via musiken. Fast musiken i och för sig har många funktioner här. Tyvärr hinner vi inte riktigt att spela allting som alla har önskat sig idag, ska jag säga. Därför att det är en sån rusning i brevlådan så att den nästan hade ramlat av sina krokar här. När vi skulle öppna posten för de här helgdagarna. Det är ju många som ska firas under de närmaste dagarna också här. Så ska vi se vad vi skulle kunna hitta på härnäst här. Jag tror att vi ska ta ett grepp i högen och plocka fram det här brevet. Bästa firarvärd. Ja, för det leder oss nämligen fram till lite musik det här. Du kan väl fira blåvitt för ett fantastiskt år. Så bra. Det finns många goda anledningar att fira, och att man behöver hjälp med sig själv ibland, det är nog alldeles klart för väldigt många människor. Jag såg någon tidningsuppgift en gång i tiden som sa att det är ett antal människor i världen som någon gång i sitt liv skulle behöva gå och prata med en klok och bra psykolog eller psykiater. Det antalet uppgår till 100% av mänskligheten. Allt som oroar och är obekvämt, det rensar man ut, va? Allt som leder till konfrontation och en slags uppkäftighet, det är man rädd för, va? Utan man har gjort valet att det är de här avkönade, nollställda, tandlösa, ofarliga medarbetarna man vill ha, va? Det är ju inte uppkäftigheten som sitter i högsätet idag inom lokalråd. Man vill inte skapa debatt, snarare tvärtom, va? Det pågår en idiotisering av lokalradion. Avprofessionaliserade journalister stavar sig igenom titlarna på de senaste popskivorna samtidigt som de försöker hålla reda på klockan åt lyssnarna. Så har Frank Gunnarsson beskrivit läget på Radio Göteborg. Och hans ord skulle lika gärna kunna gälla någon annan av landets 25 lokalradiostationer. Överallt går utvecklingen åt samma håll. De undersökande reportagen, den kritiskt granskande journalistiken, kommentarerna och analyserna får stryka på foten när lokalradion ständigt ska sända mer utan att få ökade resurser. Och många av de mest ambitiösa medarbetarna orkar inte längre. Under 1987 slutade 90 av lokalradions 700 anställda. Personalomsättningen nästan fördubblades från tidigare 7-8% till 13%. Är det här en utveckling lokalradion strävar efter? Vill lokalradions ledning rensa ut allt som kan oroa och provocera lyssnarna? Vi ska återkomma till de här frågorna senare i programmet i en längre intervju med frilansjournalisten Janne Josefsson. Men först till lokalradion i Uddevalla. Och allra sist så har vi en hundefterlysning. Det är en blandrashund som liknar en collie och lystrar till namnet Hugo. Och den här hunden försvann den 12/10 i Öxnered. Upplysningar om den här hunden kan lämnas till polisen i Vänersborg eller till ägaren direkt på telefon 0521 10345. Det var Helene Palmqvist det med lunchens nyheter i Radio 3 Start. Om en liten stund så ska vi sända programmet Levande livet, men innan dess så vill chefen för Radio 3 Stad, Jan-Olof Nilsson, ge en kommentar till ett program som sändes i morse. Programmet Höstläsning i vår morgonsändning hade en utformning som kunde tolkas som en jämförelse mellan de SJ-tjänstemän som utför och leder besprutning av banvallar och de järnvägstjänstemän som arbetade med transporter till Nazitysklands förintelseläger under andra världskriget, eller de piloter som fällde atombomben över Hiroshima. Radio 3 Stad har att arbeta efter givna programregler.
I detta fall har ett övertramp av programreglerna ägt rum. Som ansvarig utgivare tar jag klart avstånd från programmets utformning och anser att vi är skyldiga den utpekade SJ-tjänstemannen Kurt Lindfelt en offentlig ursäkt. Den är härmed framförd. Så här lät det i Radio 3 stad onsdagen den 14 oktober 1987. Lokalradiochefen Jan-Olof Nilsson bad om ursäkt för ett program som en av hans medarbetare gjort. Ursäkten sändes vid två tillfällen, efter nyheterna klockan 12 och klockan 17. Fartkontrollen i tätorterna är ingenting för kommunerna. Jan Gustafsson har jobbat 22 år som journalist. Han har varit producent på tv, reporter på Rapport och Aktuellt, radio- och tv-krönikör på Dagens Nyheter. Efter 4 år på lokalradion händer så detta. Hans egen chef tar offentligt avstånd från hans program. Han tilldelas en skriftlig varning där han får reda på att han inte längre får hålla i direktsändningar själv. Under de närmaste veckorna ska allt som man gör genomlyssnas och godkännas före sändning. Och fortfarande, 3 månader senare, gäller beslutet att Jan Gustafsson är avstängd från allt programarbete som tangerar frågeställningar kring ämnet civil olydnad. Han får inte arbeta med programmaterial som behandlar det här ämnet civil olydnad. Kan du ge exempel på vad som innefattas i det? Ja, vi har ju en hel del sådana saker på gång i Bohuslän framförallt. Vi har trädkramaraktionerna mot motorvägen. Vi har lokförare som stiger av sina tåg och sätter sig på spåret framför vapentransporter. Det finns ju överhuvudtaget en stark sån tradition i Bohuslän och vi har haft många exempel på just civil olydnad som vi har rapporterat om genom åren och kommer att fortsätta att rapportera om. Och det här får Jan Gustafsson får inte göra program eller nyhetsinslag om det här? Nej, jag tycker att det är olämpligt. Och i dagens höstläsning så ska Jan Gustafsson presentera boken Den nödvändiga olydnaden av Maria Modig. Programmet som orsakat de här unika åtgärderna mot Jan Gustafsson sändes alltså i Radio 3 stad på morgonen den 14 oktober. Hela programmet är knappt 7 minuter. Och vi ska här höra den första hälften där de mest omdiskuterade avsnitten är med. Igår var det dags igen. Poliser fick bära bort demonstranter i Ödsmål. Den här gången handlade det om protester mot ett motorvägsbygge. För en månad sedan stod 14 Tanumsbor och åtalade vid Strömstads tingsrätt för att ha satt sig framför SJs giftbesprutningståg på Rabalsede station i september i fjol. Olydnaden sprider sig. I våras var det 2 kvinnor från Färjelanda respektive Väneryr som tillsammans med andra la sig på golvet i en turbinhall på Ringhals kärnkraftverk i protest mot den verksamheten och dess flertusenåriga avfallsverkningar. Och på Kynnefjäll vaktade de sin stuga sedan 7 år vid Lunneskog. Olydnaden griper omkring sig. Det är lätt att ge många fler exempel. Böterna för egenmäktigt förfarande duggar allt tätare. Demonstrationsböter som de dömda brukar slippa att själva betala. De pengarna samlar de många sympatisörerna in. Så olydnaden sprider sig till olika makthavares och befattningshavares förtret. Jag upplever det som någonting fruktansvärt egentligen att jag inte ska få utföra mitt arbete utan att ta polisen till hjälp. Det kan inte vara rätt väg i samhället. Vi kan inte ha folk som hur som helst går och sätter sig i spåret och hindrar tåg. Tåg av vad slag det vara må som ska gå fram. Och det här det för ju med sig också en ytterligt svår psykisk press på både mina medarbetare och mig att vi ska vara utsatta för sådana här saker. Det här var SJs banområdeschef Kurt Lindfelt i Uddevalla när han hörde som vittne i den senaste tågstopparrättegången vid Strömstads tingsrätt för en månad sedan. Befattningshavaren Kurt Lindfelt var upprörd. Han skötte ju bara sitt jobb. Jag måste så som en statens tjänsteman utföra de arbetsuppgifter som jag blir ålagd. Det är så vi brukar säga. Jag sköter bara mitt jobb.
Jag måste fullgöra mina arbetsuppgifter. Det sa piloten och bombfällaren och den övriga besättningen på bombplanet Enola Gay som fällde den första atombomben över Hiroshima. Jag skötte bara mitt jobb. Det sa de järnvägstjänstemän i Hitler-Tyskland som gjorde sitt bästa för att se till att judetågen punktligt kom fram till gaskamrarna i Auschwitz, Treblinka och Majdanek. Vi kunde se det själva i våras i tv-sändningarna av den franske dokumentärfilmaren Claude Lanzmanns ohyggliga dokument Shoah om mördandet av 6 miljoner människor av judiskt ursprung under andra världskriget. Jag måste så som en statens tjänsteman utföra de arbetsuppgifter som jag blir ålagd. Exemplet Kurt Lindfeldt handlar bara om spridandet av ett ogräsgift som på goda grunder misstänks för att vara cancerframkallande och i alla händelser tillsammans med tusentals andra giftiga ämnen som kommer ut i miljön inte direkt är hälsofrämjande för människan eller bra för växter och djur. Jag är ingen kemist, jag kan inte de delarna. Det är om det här som boken Den nödvändiga olydnaden handlar. En filosofisk faktabok om etik och moral skriven av Maria Modig. Boken är en reviderad nyutgåva. Så fortsätter Jan Gustafsson sin presentation av boken Den nödvändiga olydnaden. Citat med den namngivne SJ-tjänstemannen återkommer vid ytterligare 3 tillfällen i programmet. Och så här får man alltså inte jobba med radions uttrycksmedel, säger Radio Trestads chef Jan-Olof Nilsson. I den här bokrecensionen som det handlar om så kan då lyssnaren få intrycket att Jan som är anställd som reporter på den här stationen och arbetar med i första hand nyheter klart tar personlig ställning i en kontroversiell fråga. Gör man ett sånt ställningstagande i ett program och sen ska arbeta med samma fråga som nyhetsreporter, då tycker jag att den kopplingen är omöjlig. Då har man förverkat förtroendet gentemot lyssnaren för en objektiv rapportering. Jag har inte tagit ställning personligen. Det har jag inte, för att jag har försökt eftersträva de regler som jag har, programregler om opartiskhet och balans och så, saklighet. Det anser jag verkligen inte, och det när vi hade samtal med programdirektören för LRAB Åke Lind så hade man funderat på om jag inte rent av i programmet hade uppmanat till civil olydnad. Men det kom man fram till efter lusläsning av utskrivna texterna att det hade jag faktiskt inte gjort. Och det vill jag naturligtvis inte göra, utan det överlåter jag åt lyssnarna att själva avgöra sitt ställningstagande. I och för sig kan man naturligtvis förespråka någonting sådant. Det har ju en var människa som civilperson rätt till att göra. Och det här programmet var alltså inget nyhetsprogram, utan det mer ett kulturprogram så att säga, en bokrecension. Det är ju mera fritt och öppet för personliga ställningstagande. Det gör man ju dagligen i bokrecensioner i tidningar och så vidare, som tar ju folk ställning. Så att i och för sig kan man mycket väl göra det, tycker jag. Men jag anser inte att det här var något så att säga personligt ställningstagande från min sida, utan jag ville belysa den här problematiken genom att låta röster komma till tals. Det enda misstag Jan Gustafsson erkänner att han gjort är att han inte samrådde med sin chef innan programmet sändes. Men Jan Gustafsson tycker alltså inte att han tagit ställning, och han ångrar inte att han använde citat från den namngivne SJ-tjänstemannen i programmet, vilket var den främsta orsaken till att Jan-Olof Nilsson bad om ursäkt. Jag vill inte riskera att den här människan då skulle gå omkring och bli kränkt av det här, utan jag ansåg att vanlig god ton gjorde att jag måste be om ursäkt. Men jag har förstått det rätt, så var den här SJ-tjänstemannen uppe här och var mycket upprörd efter inslaget hade sänds. Vilken roll spelar det för ditt ställningstagande? Det spelade ingen roll alls, för att jag tog det här ställningstagandet innan han överhuvudtaget hörde av sig. Tvärtom var det så att jag sökte honom själv innan han hörde av sig till mig för att berätta att jag i offentligt tänkte be om ursäkt. Jag ville också framföra en personlig ursäkt. Men SJ-tjänstemannen tyckte inte att ursäkten räckte. Han försöker nu driva fallet vidare till domstol, och han har vänt sig till justitiekanslern
som fattat beslut om att inleda en förundersökning. Ja, den ansvarige programutgivaren har ju förklarat att det har skett ett grovt övertramp och den bedömningen delar justitiekanslern. Göran Persson, byråchef hos justitiekanslern, hänvisar alltså till Jan-Olof Nilssons uttalanden när han motiverar JKs beslut att inleda en förundersökning. Och det misstänkta brottet är förtal. Det har ju alltså gått till så att man har spelat upp en upptagning från förhandling i Strömstad tingsrätt. Och sen har man återkommit med citat från den där personen säger: jag sköter ju bara mitt jobb, jag måste fullgöra mina arbetsuppgifter. Och då har ju kommentaren varit det att så här sa piloten och bombfällaren och den övriga besättningen på bombplanet i Nola Gay som fällde atombomben över Hiroshima, och så här sa järnvägstjänstemännen i Hitler-Tyskland som gjorde sitt bästa för att se till att juletågen punktligt kom fram till gaskammarna. Och den här jämförelsen är ju enligt den bedömning som har gjorts ägnad att utsätta barnmästaren här för andras missaktning. Man utpekar honom som klandervärd. Vi vill jämföra honom med dessa människor som han ju övrigt inte har något som helst gemensamt med. Vi kör ju inte så att säga kulturprogram på det viset som Riksradion gör. Vi har en kanske något annorlunda publik, och då måste man anknyta till verkligheten, tycker jag, för att göra saker och ting förståeliga och mer levande, också mer radiomässiga. Och då var det naturligt för mig att anknyta till någonting som hade skett helt nyligen då under den senaste tågstopparättegången inför Strömstads tingsrätt i september. Och ta det som exemplifiering av hur man kan resonera om man är makthavare eller vem som helst. Det här att man säger att jag lyder bara order och sköter min plikt och så vidare. Men jag vill poängtera alltså att det här programmet inte hade någon avsikt att rikta sig mot just den här personen. Verkligen inte. Han fick illustrera en tankegång helt enkelt. Ja, vi har inte uppfattat det som att det riktat mot honom direkt, men det är enbart en person som namnges i det här sammanhanget. Och det finns, så vitt den bedömning som har gjorts här, inte någon som helst anledning att i det här sammanhanget namnge honom. Om detta är tillräcklig grund för att väcka åtal återstår att se. Polisförhör med ansvarig utgivaren kommer att hållas i veckan som kommer. Och sedan ska justitiekanslern fatta beslutet i åtalsfrågan. Och tills den rättsliga prövningen är avklarad så kvarstår beslutet att Jan Gustafsson är avstängd från all programverksamhet som berör ämnet civil olydnad. På något sätt så känns det lite logiskt att samtidigt som man håller på med en juridisk process om det hela, att arbetsgivaren använder sig av en sån metod. Agneta Riddar är en av Jan Gustafssons arbetskamrater. Agneta har jobbat på Radio Tresta sedan starten för 10 år sedan, och hon sitter också med i styrelsen för Västra Journalistföreningen. Vi har inte undersökt om man kan protestera eller om vi skulle ha strejkat mot eller någonting sånt där. Det har vi faktiskt inte gjort, för att det har känts som att det är kanske den metoden som de använder, för det är trots allt ledningen då som sitter med ansvaret, det ansvariga utgivarskapet, och inte den enskilde journalisten. Ja, det är inte mycket arbetskamraterna har gjort för att stödja Jan Gustafsson. Ett allmänt hållet uttalande antogs på ett fackklubbsmöte, men det är egentligen det enda som har hänt. Hade vi haft tid att gå på möten och hålla möten och diskutera och sådär, då är det mycket möjligt. Då hade vi naturligtvis börjat ringa till Stockholm mycket mer än vad vi hade gjort och frågat hur ska vi agera i det här fallet. Och kanske ringt till jurister och kollat och slagit upp i brottsbalken. Hur är det med, är detta förtal eller är det inte förtal? Att vi själva hade kanske drivit en linje. Någonting som vi absolut inte haft tid att göra i det här läget. Är då det som har hänt på lokalradion i Uddevalla en del av ett mönster? Ett symptom på vad som håller på att hända i stort med detta viktiga men relativt unga massmedium? Eller är det bara en enstaka händelse som det inte går att dra några generella slutsatser av? Jag är ingen kemist, jag kan inte de delarna. Det är om det här som boken...
Jag tog med mig bandet med Jan Gustafssons program till Riksradion i Göteborg och spelade upp det för journalisten Janne Josefsson. Janne har tidigare arbetat på Lokalradion i Borås och gjort många uppmärksammade program. Program som väckt livlig debatt. Och i likhet med Jan Gustafsson har han använt kopplingar till nazismen när han speglat svenska förhållanden. Nu har Janne Josefsson lämnat Lokalradion för att istället helt ägna sig åt frilansverksamhet, för i första hand Riksradion och TV. Och så här kommenterar Janne Josefsson Jan Gustafssons program. Jag tycker att det är en utmärkt recension av den här boken då, den nödvändiga olydnaden. Jag menar, det är ju naturligtvis väldigt sällan man inom lokalradiosändningar hör den här typen av recensioner när man sätter saker och ting på sin spets. När man blandar då en boklig recension med verkliga personer. Kurt Lindfeldt i det här fallet då, en person som folket i det här lokalområdet känner igen, och han känner igen sig själv och sätts in i ett sammanhang som är väldigt ofördelaktigt för honom. Men det är ju frågan om man inte ska ha sånt här lokalradio som skapar debatt. Från början var det ju en av de tyngsta argumenten för att skapa en lokalradio i det här landet. Det var ju att lokalradion skulle då skapa debatt. Man visste att ute i landsbygden där det många gånger var tidningsmonopol och tidningarna inte drev någon lokal debatt. Det ville man få genom lokalradion då, att det väckte känslor, väckte debatt bland folk. Och det gör man ju på det här sättet. Vill man ha det, vill man ha debatt, då måste man ha rätt också att som programmedarbetare göra den här typen av drastiska kopplingar. Vad tycker du om att man har gjort de här åtgärderna? Att han har blivit då förbjuden att göra program om civil olydnad? Att lokalradiochefen gått ut och offentligt bett om ursäkt för det här programmet, och att han då under ett par veckors tid inte fick hålla i direktsändningar själv? Ja, jag tycker att det är häpnadsväckande och ett tecken på en oerhörd feghet från lokalradions sida. Och man kan ju fundera på frågan om det här hade kunnat hända för några år sedan då, att man satte en medarbetare i karantän efter att ha gjort ett sånt här program. Och det var inte helt utslutet att det hade kunnat hända också för några år sedan. Men det finns mycket som talar för att det här är lite i den nya tidens anda ute på lokalradiostationerna. Vi hade konflikten på Radio Göteborg som ledde till ett avskedande av en lokalradiochef. Just också för att det fanns en satir som gjorde de här nazistiska anspelningarna, och man fälldes för det. Och ansvarig utgivaren, lokalradiochefen i Göteborg, avskedades. Efter det vilar ju så att säga en villkorlig dom över samtliga lokalradiochefer i det här landet. Man kan alltså sparkas, man äventyrar sitt jobb, om man tillåter medarbetare att göra sådana här nazistiska anspelningar. Och det är väl lite grann det man har varit rädd för, att det ska leda till en rädsla. Det andra är ju också det här då att det finns en allmän tendens inom journalistiken, och inte minst på lokalradion då, att allt som oroar och är obekvämt, det rensar man ut. Va? Allt som leder till konfrontation och en slags uppkäftighet, det är man rädd för. Va? Utan man har gjort valet att det är de här avkönade, nollställda, tandlösa, ofarliga medarbetarna man vill ha. Va? Det är ju inte uppkäftigheten som sitter i högsätet idag inom lokalradion. Man vill inte skapa debatt, snarare tvärtom. Va? Det är tredje saken som gör att det här kanske bara kan hända idag. Det är att man märker inte heller någon större reaktion från kollegorna. Den här programmedarbetaren får ju ingen solidaritet från andra inom lokalradion som säger att... och att man står upp för honom. För han slängs ut i kylan då utav sina chefer och LRAB i vanlig ordning. Men kollegorna, var fan står de någonstans? Det är ju vi som måste ställa upp för en programmedarbetare som gör den här typen av program. För jag tycker att jag menar, det är ett utmärkt exempel på där lokalradion då ska skapa debatt. En moralisk diskussion om vad är det vi håller på med. Vad krävs för personligt ansvar för det vi gör? Va? Och där är ju lokalradion annorlunda jämfört med till exempel Riksradio och TV. Man kan inte göra en bokrecension, ett litterärt program inom lokalradion på samma sätt som man gör inom Riksradion. Vi har namn, personer, adresser på ett annat sätt. Därför är lokalradion farligare också på det sättet. Va? Mm. Men är det inte olyckligt att man gör den här kopplingen
att den här SJ-tjänstemannen då känner sig direkt utpekad. Han känner sig utpekad som sammankopplad med nazisterna efter det här programmet. Mm. Tycker du det är okej att man gör en sån koppling? Ja, jag menar, det är ju inte så att det kan vara helt förbjudet att dra paralleller med nazismen och fascismen inom Sveriges Radio. Precis som man kan dra paralleller i samhället i övrigt i Sverige idag med en väldigt korporativ samhällsutveckling. Korporatismen är en mycket viktig del i nazismen och fascismen. Därav har vi ju inte ett Sverige idag som på något sätt har med judeutrotningar att göra. Va? Utan det här är ju en parallell, inte så mycket om massmördandet, judeutrotningar, om just detta att i varje läge utföra order, lyda oavsett vad man gör. Va? Om man besprutar barnvallar eller om man kör tåg med bomber eller vad man nu gör. Va? Och det är klart att det är den här enskilda personen, den här enskilda tjänstemannen framställs sig väldigt ofördelaktig dagar och han tycker ju att här jämställs han med massmördare och sånt här. Men jag menar, jag tycker inte att han gör att man gör det annat än på ett moraliskt sätt, va? Och det här är ju ett utmärkt exempel på där han kan få gå in och försvara sig. Man skapar en debatt om det här, va? Vad tycker du att chefen då för Radio Trestad skulle gjort istället för att avstänga medarbetaren från att göra sådana här program och gå ut och be om ursäkt och förbjuda reporterna att hålla i direktsändningar? Vad skulle han gjort istället? Ja, han är ju dömd på förhand, den här programmedarbetaren, nu när lokalradiochefen går ut och ber om ursäkt. Det är nästan helt ofattbart att man kan göra så istället för att skydda sig medarbetare. Klart, han tycker väl att det var fel gjort, va? Men det här exempellösa repressalierna att han är avstängs från allt programarbete som tangerar frågeställningar kring det ämne som programmet i fråga behandlar, som det står direkt citat här. Eller att han inte får sitta i direktsändningar, det jag aldrig hört talas om något liknande. Vad har den här SJ-tjänstemannen då för möjlighet att föra fram sin sak om man låter sådana här grejer passera? Jag kan inte tänka mig att lokalradion skulle säga, om han hörde av sig, att du får inte komma till tals, du får inte ge din syn på saken. Det var självfallet att lokalradion hade tackat och tagit emot, och man hade sagt att jag vill komma till tals, jag vill rent få mig eller vad som helst. Det är så tidstypiskt det här då, att man vill inte ha den här typen av program som skapar debatt och reaktioner ute bland lyssnarna. Utan man vill ligga på en sån här allmän nivå, en gråmelerad nivå där så att säga inga känslor upprör sig, ingen varken skrattar eller gråter när man hör på lokalradio. Så det är väldigt tidstypiskt att man nu gör på det här sättet. Nu är det mycket troligt att det blir en rättegång, en förtalsrättegång om det här. Justitiekanslern har beställt en förundersökning och har själv gjort bedömningen att det handlar om förtal. Har du någon åsikt om hur journalisterna borde agera, journalistfacket eller kollegorna på stationen borde agera om det blir en rättegång? Ja, men det är ungefär samma sak som det som Jan Gustafsson tar upp i programmet här, va? Att vi kan ju heller inte hänvisa som journalister till att andra ska göra någon bedömning åt oss vad vi anser om det han har gjort. Utan vi måste ju själva ta ett personligt ansvar. Här är en kollega som har råkat jävligt illa ut. Tycker vi att det är riktigt det han har gjort, står vi för det, då ska vi stödja honom helhjärtat. Tycker vi att han har gjort ett övertramp, ja, då ska vi naturligtvis stödja lokalradions ledning i Uddevalla och säga att det var rätt att göra så här, att be om ursäkt och sätta honom i karantän, och varför inte sparka honom. Jag menar, vi får göra det valet, vi kan inte hänvisa till någon annan. Personligen så tar den ställningen att det här var ett bra inlägg, bra 7 minuter i lokalradion, och jag stödjer honom helhjärtat, och jag tycker att det är en skam att man inte mera gör det inom lokalradion, att det är fler medarbetare som stödjer honom aktivt, att de drar igång en namninsamling eller vad fan som helst. Jag vet inte vad de har gjort alltså i Uddevalla, varför man inte hör av dem, man har inte läst någonting i journalisten eller någonting om det här, va? Där man vädjar om solidaritet eller någonting. Jag menar, det är väldigt allvarliga saker man gör då när man låter en programmedarbetare sätta sig i karantän. Och att det kan ske i det tysta, utan debatt, utan diskussion, det är ju det hemska, va? Ni har hört Riksradions mediemagasin Vår grundade mening. Redaktör var Ulf Kristoffersson. Och ny upplaga av mediemagasinet blir det om en vecka. Och dagens program sänder vi repris på söndag klockan 20.